Ja, man brukar kategorisera människor som hund eller kattmänniska. Och någon som verkligen är kattmänniska, det är Eva Hellqvist som driver Evas katthem här i Skara. Hej där! Ja. Och hon är lite utav en eldsjäl som faktiskt också fått pris för sina goda gärningar. Närmare bestämt 2012 belönades Eva med 50 000 kronor som direkt återinvesterades i katthemmet som ligger i Stenum en bit utanför Skara. Det var underbart. Det var så skönt och jag bara kände det liksom att det var verkligen glädje. Så att det gjorde vi utegården till kattungehuset på. Och sen är det tvätthuset vi håller på med. Så att vi satt in luftvärmepump i kattungehuset. Allt sånt här då som pengarna gick till då. Så att de kom ju till verkligen stor nytta. För att utegård till kattungarna, det har jag bestämt för länge sedan, att det ska finnas. De ska också kunna springa ut och in och leka. De ska inte vara instängda i en liten bur. Och de har roligt på sommaren. Så det var verkligen en glädje. Det blir lite feta när det bara ligger här. Nej, det är allt annat än lätt att driva katthem. 2010 la hon till och med ner verksamheten ett tag. Men folk fortsatte att ringa så hon fick starta upp den igen. Och det är mer än bara gos och kel om dagarna. Eva har stött på en hel del misär genom åren. De hade sett kattungar. Och det var... Jag kommer inte ihåg antalet kattungar, men det var en... säck hundmat uthällt på golvet blandat med glasbitar. Så många av de här katterna blev dåliga eller de förstörde tajmarna så att de fick somna in. En del fick nya hem. Det är väl det hemskaste för det var ju liksom det var i början jag höll på så jag tyckte det var otäckt att se det där. Men vi fick ju tag på alla men vem som häller ut en säck hundmat plus en massa glasbitar. Det är ingen normal människa. Så det har jag fortfarande kvar i minnet. Det släpper jag inte. Att få ekonomin att gå runt är en ständig utmaning. Förutom försäljningen av katterna så är verksamheten beroende av bidrag från sponsorer och allmänheten. Eva själv står och säljer kalendrar på olika marknader och loppisar runt om i Skaraborg för att dryga ut kassan. För katter som behöver hem finns det gott om, speciellt nu när sommaren är över. Huskatterna som det heter då nu, de har ingen status. Det är för lätt att skaffa sig en katt. Du kan köpa en för en krona tassen. Sen kostar det att kastrera den och det är inte många som gör det för de vill ha kattungar. Därför blir det här liksom ett sommarkatt och det här liksom sliter slängvara på en huskatt. Det försvinner inte. Och vi försöker ju jobba för att höja statusen. Vi vill ha till en lag som att ID-märka och kastrera alla utkatter. Men det tar tydligen tid att få igenom sånt. Så problemet kommer nog aldrig att försvinna. Det finns för mycket. Från början jobbade Eva som lantbruksavbytare, alltså att man hoppar in på mjölkgårdar och grisgårdar och byter av bönderna när de vill vara lediga. Men hon skadade sig i arbetet och tänkte att jobba med smådjur kanske var bättre för kroppen. Men jag har det här djurintresset av sedan jag var liten, så jag släpper inte det. Jag gillar det. Vad är viktigt och som människa tror du för att göra det här? Man måste ha ett djurintresse, tålamod och sen får man se väldigt mycket så att man måste ha ett starkt psyke. Många gånger kan det vara hemskheter man ser dem men man får bearbeta det som liksom bara lägger det åt sidan för annars kan man aldrig fortsätta. Tycker du bättre om katter än människor? Ibland gör man det. Så många gånger förstår katterna en om man säger att man mår dåligt eller någonting, då kommer de. De ska vara nära en och man pratar med dem precis som man pratar med människor. Då, men de svarar ju liksom inte va. Men de människorna som gör illa djuren, de gillar jag inte. Men sen har du många, många fina människor.